Superbike Racing. Så var det tvunget att konsumenter kunde köpa cykeln på Rio. År 1988 var de tvungna att ha byggt 200 stycken. Men du har kört dragracingen? Ja. Detta är ju fortsättningen av dragracing, kan man säga. När var det du körde dragracing? När började du med det? 75 till 97. Ja. Vad är de största framgångarna i dragracing? Det är ju 2 EM, 3 SM och 1 NM. Är det ju. Innan jag började med dragracing så var ju jag motorcyklist med. Jag har ju varit här i 30 år. Här. Och jag har haft hobbygarage i 40 år, alltså hobbygarage. Men ja, precis som Christer Johansson i Anneberg och många andra så har vi haft ett hobbygarage där vi bara lever för vår fritidsgrej. Dragracingen då, hur är den idag, sporten? Den är jättestor. Fast det har ju något, det har ju blivit mera... Det är ju som... Med allt annat i samhället, regelkrav och sånt där har ju skruvat upp alla grejer. Jag menar, förr kunde du gå in till MC-handlaren och ta med dig en hjälm och köra med den MC-hjälmen, va? Ja. Idag måste du beställa den från USA och den ska godkänna si och så och testa. Du gör en specialhjälm. Och... Nej, det har gått 2 år även om den har legat i sin låda. De är ju datumstämplade. Så vissa cyklar här är ju unika. Det är hybrider, vet du. Du kan ju inte skjutsa på dem, finns ju ingen skjutssal. Det är risker som inte passar för att köra i stadsnatur. Hur fort kör en sån här maskin? Man gör ju allt mellan 270 och 300. Backspeglar och ljus och de är godkända avgasljud och sådana grejer på dem. 1987, året innan, körde de ju också Superbike. Det konstiga med dagens motorcyklar är ju egentligen varför de drar så mycket soppa jämfört med bil. En bil drar ju ingen, motorcykel drar ju lite mycket kanske. Men du, vad har du för tag på dessa då? Hälften i Sverige och resten nere i Europa. Det är en blandning av fabrikat och här är ju 23 stycken och alla har ju funnits i tävlingsskrud och kört då. Men jag tror ingen av dem jag har tävlats med, utan det har blivit sådana som bara har rullat och andra samlare har väl haft innanför. Och här är ju 2 italienska lite handbyggda Bimota. Den vann 97, den vann 2000 och den vann 2000. De röda där är ju italienska Ducati då. Man kan säga det är ju kanske man skulle kunna likna vid bilarnas Ferrari då. Det är MC-nas Ferrari då. Den svarta är en Aprilia. De gjorde bara en haj. Och så står det ju 3 gröna där. Det är ju Kawasakis. Och så har du de rödvita eller den rosavita där. Det är ju Yamaha.